Ja, ni kan ni hoppa då? So I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. 'Cause she left me here alone. Now God förmiddag mina älskade vloggisar. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Jag kanske går lite konstigt idag, men jag har sån jävla träningsvärk. Det är torsdag förmiddag. Jag har suttit vid datorn och jobbat här lite nu på morgonen. Och nu är det dags för lunch. Och jag tänker att vi ska göra en liten kylskåpsrensning. Och jag har strömavbrott i 2 timmar också. Hade lite ström i datorn så det var tur. Det är lite lax från när vi gjorde sushi som jag tänkte jag skulle äta. Så, håller på att steka lite lax, koka lite broccoli. Sen ska jag göra en sallad med tomat och gurka i en liten skål. Här ser den på olivolja och vitvinsvinäger, salt och citronpeppar. Så, tar jag på lite sådana här bjästflingor också, som är jättegott. Och rika på fiberrik, protein och B-vitamin. Och smakar typ parmesan. Jättegott. Så, lunchen serverad. Dagen har verkligen runnit iväg idag. Men jag har fått mycket gjort. Jag har jobbat klart på datorn. Jag har lagt upp ett samarbete på Instagram. Allting sånt är gjort. Nu ska vi åka hem till ett paket. Jag måste åka på apoteket. För jag har så jäkla ont i min näsa. Det är som att jag har torkat snor. Ursäkta. I hela näsan som gör jätteont. Jag tror det är inte snor liksom. Utan jag är torr och jag känner mig sårig i näsan. Så jag ska se om jag hittar någonting på apoteket. Sen måste vi köpa kissskydd. För grabbarna nämligen börjar på morgonen innan vi hämtar dem från deras rum. För de klättrar ju fortfarande inte ur deras spjälsäng. Så de börjar liksom tagit fram det de kissar med. Och kissar i sängen. Vi vet inte varför de gör så, men vi måste i alla fall köpa kissskydd. Så det ska jag åka göra nu, och sen måste vi faktiskt åka och handla lite också inför helgen. För imorgon jobbar jag på salongen hela dagen. Sen på eftermiddagen så kommer Helene och Oscar hit, vilket ska bli så himla mysigt. Vi ska ut och käka på fredagskvällen. Och sen på lördagen ska vi ta hand om tjejerna som vann Musikhjälpen-tävlingen. Så om ingenting händer nu, att någon blir sjuk eller så, så är det det som händer i helgen. Jätteroligt. Nu ska vi testa den här näsoljan. Åh, gud. Hoppas det här ska hjälpa min onda näsa. Så nu har jag varit och hämtat ut näsoljan och paketen. Och jag köpte lite nya rengöringsprodukter på apoteket till mig själv också. Ja! Oj, mejl. Och i vår handla då? Men jag ska ta mina skor, älskling. Du då? Kan du ta på dig jackan? Går det bra? Går det inte bra? Vill jag hjälpa dig? Det här tycker jag var ett riktigt bra lifehack. Istället för att gå flera gånger från bilen så tar jag vagnen. Proppa i dem alla grejer jag har köpt. Perfekt. Så vi bara kolla posten. Och hämta in de här. Kom nu! Plocka ut alla matkassar. Men Lorenz, älskling. Lorenz, älskling. Sluta, han vill ju mysa. Är det mysigt, Leo? Hon kollar på Frost och jag ska fixa ordning middagen. Okej, grabbarna ska få äta lite nu.
Och sen så kommer jag att försöka äta lite senare ikväll, för jag ska på gymmet med Alex. Så Alex kommer snart hit och jag känner att jag kommer inte kunna äta innan vi gymmar, utan jag äter efter. Grabbarna får snabbmakaroner och köttbullar till middagen. Jag har sån jävla brutal träningsverk, så jag vet inte hur det här riktigt kommer att gå, men man får inte klaga när man tränar med Alex. Aj. Kör då, 1, 2, 3! Leo, blå. Ja. Lorens gul. Ja, okej. Så. Tack. Tack. Ja. Åh, oh, vad snyggt. Får jag se bruppe? Åh. Oh. Nu är Lorens tur att följa. Du är klar med din. Är du klar nu, älskling? Tack så mycket för visat intresse. Den här köpte jag idag. Från Ako. Soft Bronze Day Cream. Det känns väldigt spännande faktiskt. Bara så här när man vill vara lite fräsch. Typ som idag. Jag känner bara så här, åh gud, jag känner mig så blek. Liksom, så jag behövde lägga på lite bas. Men inte jag ville fullt sminka mig. Då tror jag att den där är svinbra. Mamma ska jag fläta till gymmet. Inbakad. Nej, utbakad blir det. Jag kan inte göra inbaka på det, jag kan bara göra utbaka. Ska jag blanda lite aminosyror. Som jag brukar dricka när jag tränar. Alex håller på att hjälpa Fredrik lite med hans hemsida. Sen åker vi iväg på gymmet. Så vi får det överstökat så man kan hem och chilla sen. Taggat, taggat, taggat. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is pacing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Nu jävlar hörni, ska det lagas mat. Sen är perfekt mat att äta efter gymmet. Ärtsoppa och pannkakor. Min favoriträtt typ. Oj, alltså du är verkligen, när ska den här stormen lägga sig? Nu, lyx, lyx, lyx. Bästa efter gymmet maten. God morgon. Vi håller på att sminka oss här. För dagens bestyr. Fint det blir. Mamma gör så här. Fint. Tack, älskling. Och jag här. Ja, där också, ja. Där. Där. Du blir make-up-artist när du blir stor. Jag hittar det. Mm. Fint. Pappa får puder. Ja. Ja, gör det då. Klockan är 06.39. Vi måste åka lite tidigare idag för Fredrik ska skjutsa mig till pendeln. Fredrik kommer hämta grabbarna på förskolan idag. Och skjutsa dem till Fredriks mamma. Och så kommer de byta bil så att hon tar min bil. Det är bilbarnstolen. Så Fredrik får hämta mig sen. Vad är det? Men det är foundation. Det behöver inte du ha. Du är så fin hy ändå. Så jag jobbar full dag på salongen.
Och sen ska vi ju hem. Och så kommer nog Helena och Oskar hem till oss. Innan vi skapar restaurang ikväll. Somnade med blött hår igår också. Så jag måste verkligen fixa till det. Ja, mamma. Ska jag akta? Ja. Är det din beauty time? Ja. Det är inte mammas beauty time. Ippa det. Lyckan ni säga rås? Rås. Bra. Ska ni kussa mamma? Så, nu har jag kommit till salongen. Jag börjar lagt färg på min kund som ni får se sen. Jag håller på att käka lite tidig lunch för att jag kommer inte riktigt hinna sen för jag har dubbelkunder. Jag köpte en liten torr focaccia på Espresso House. Jättegod. Så fortsätter jag med den. Jag ska snabbt redigera lite när min kund sitter färdig också. Och sen är det bara full fart den här dagen. Gud vad blond jag ser ut här. Jag blev hämtad i vår gamla bil till och med. Gamla, den är inte så gammal. Nej, den är inte gammal. Men vår bil som vi hade innan vi köpte våra andra bilar. Fredriks mammas bil. Vi har blivit hämtad på salongen av Fredrik. Och Fredrik har lämnat grabbarna till farmor. Och nu ska vi åka hem, va? Ja. Ja, jag har det på bolaget. Så vi ska åka hem. Och fräscha till och fixa lite innan Helena och Oskar kommer hem till oss. Ja, vi har haft en jättebra dag idag. Mycket full fart på salongen. Alla har varit där, det var superkul. Ja. Jag har haft det lugnt. Du har haft det lugnt. Jag har suttit och jobbat en massa shit med datorn och pratat med domänföretagen. Perfekt. Sånt som behövs göras också. Kalle börjar se solen innan vi går in och städar och fixar. Inte fel. Eller? Inte fel. Så, nu har jag bytt om lite till en annan oversized skjorta. Det här är ju verkligen min liksom bekväma stil just nu. Nu kommer de snart så jag tänker att jag ska försöka fixa lite snacks. Klockan 6, vi har bord. Klockan 9:15 tror jag. Så jag ska fixa lite snacks så vi kan äta innan middag. Ja. Vad bra. Hej älskling. Undrar vem Pepsi Maxen är till? Va? Det här blir väl gött som lite för snacks innan middagen. Vanish framme. Varför är Vanish framme? Ja, för att förstå skulle det vara att spela blåbärs någonting på mattan eller? Blåbärs marmelad eller något sånt på mattan. Lite host och lite... Där har Vanish carpet cleaner. Vad är klockan? Den är 8:10. Ja. Vi har suttit här, ätit massor med snacks och haft det supertrevligt. Men nu ska vi åka in till Supper, till restaurangen. Mm. Där ni aldrig har varit. Nej. Våra första gång tänkte jag säga det inte. Men era första gång och en av våra favoritrestauranger. Ja, spännande. Mm, väldigt sen middag. Ja. Men det känns ändå så skönt för då kan vi hinna fortsätta prata. Mm, precis. För nu känns det som bara så här. Ja, men jag sa ju det. Det känns som att jag har så lite tid. Jag vill typ inte åka ifrån. Jag vill inte... Du blir så stressad. Jag bara, nej. Jag vill inte hunnit prata om allting. Nej, det går fort. Ja. Och jag tror grabbarna är ute och kollar på någon verktygsbod. Ja. Som vanligt. Men nu klä på säckarna ljus. Och sen klä på sig. Åka in till staden. Ta för mig här. Ja, ta för dig.
Bara slapp du och köra nu igen? Ja. Eller? Ja. Jag kör. God morgon. Today is the day. Vinnarna av Musikhjälpen ska koras. Nej, inte koras. De ska stylas. Och fixas. Eller vi ska få en makeover. Vilket känns jätteroligt. Igår var vi ju som sagt på supper. Så god mat. Och så trevligt. Vi kom nog inte hem för 21. Så sent. Och Helena och Oskar är alltid lika trevliga att umgås med. Så himla tråkigt att vi fick sån kort tid den här vistelsen. Men så blir det med sjuka barn och dåligt schema och ja, såna grejer. Så jag ska fixa ordning mig och åka in till stan och plocka upp Helena på hennes hotell. Och sen åker vi till salongen och förbereder lite innan tjejerna kommer. Och Fredrik ska åka in till stan och hämta Oscar. De lämnade nämligen sin bil här igår. Så det är dagens plan. Så Fredrik umgås med Oscar. Och jag och Helene hänger hela dagen på salongen. Så får vi se lite hur lång tid det tar. Och sen ska vi plocka upp grabbarna efter det. Och... sen ikväll ska jag faktiskt på tjejmiddag också. Så det kan hända att den här vloggen blir sen till er. Det vet ju ni då i så fall. Om ni har fått den på söndag eller på måndag. För det hinner liksom inte. Jag är jättetrött. Jag känner verkligen att jag är trött. Så nu ska jag bara försöka pigna till och få lite makeup. Precis tagit en dusch. Hällt upp lite god sån här juice. Jättegod. Och tagit mina vitaminer. Nu kör vi. Så, färdigfixad. Ska bara låta mina lockar svalna lite. Tänker att jag ska ordna lite frukost innan jag åker. Så, klar. Med mig lite Pepsi Max och till Lena och mig. Och vänta henne. Det här mitt utanför hotellet. Det här är min fans privatchaufförs firma. Härligt. Kan ni sova gott? Ja. Alltså jag är så trött. Det är det. Jag också alltså jag brukar inte vara vaken så där länge som vi var igår. Jag känner mig ju lite bakis. Ja, men jag med. Men vi dricker ju ingenting. Nej. Och så, hämtat Helene. Vi är på salongen. Och hon har, kolla här. Och hon håller på att plocka fram. Massor med smink. Goodiebag. Ja, det här är goodiebag. Åh, för vi har faktiskt fixat goodiebag. Du har fixat med typ grejer du har hemma. Ja. Och jag har fixat, Baldacci har sponsrat med lite hårprodukter. Så det är skitkul att få med lite sånt också. Så! Så vi ska fixa ordning det här innan de kommer. Så du ska börja färga Emily och sen Helene börjar sminka Jessie. Och sen när Emily sitter i färg, då börjar jag färga. Så vi kör lite omlott här. Mm. Vilket känns jätteroligt. Ja.
Nu ska vi gå fram med lite blekning och göra det här lite ljusare. Ja. Kul! Against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Back up and get me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Back up and get me home. So put your hand in my. Follow me, let me waste your time. Set up the do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. From the top of time. Erik och Oskar kommer lunch hos oss allihopa. Så vi, Emily är klar med håret, sitter och käkar. Helene chillar. Jesse sitter där och håller på att skölja. Sköljas håller hon på med. Och jag ska käka lite grann. Kan vi släppa iväg dem här nu? Tycker du att vi gjort ett bra jobb? Ja. Ja, vi är jättenöjda. Bra. Vi har kramats, vi har tagit selfies, vi har försökt vara seriösa. Det gick sådär. Men nu ska de åka hem. Till, neråt i landet igen. Inga gris. Jag vet inte om ni hör mig nu för det blåser jättemycket. Men Fredrik och Oskar är tydligen och kör go-kart. Och också såhär, nu när vi är klar, vi var såhär super i tid och bara såhär. Ja, exakt. Så bara, nej, men då ska vi vänta på dem. Så vi går och fika lite grann. Och ta en bulle och kaffe eller en, någonting. Ja, tills de kommer och hämtar oss. Oj, hur gick det där då? Fastnade du? Mamma. Kan du ha sett bra hos farmor? Mamma. Eller fast du var bråkig. Han sa inte så mycket, men det är inte det. Han somnade liksom. Han kastade liksom en grej. Nu åker vi hem då. Vad är det för någonting? Ja, men jag har ritat i den. Pappa. Rita. Ja. Gud, hur ska jag kunna få energi till att gå på tjejmiddag? Jag har varit helt slut efter det här. Bättre på mitt smink lite grann. Fräscha till mig. Och sen ska jag åka på tjejmiddag. Ni får vara hemma med pappa ikväll. Så satte upp håret i en hög hästsvans. Tog på mig några jättegamla örhängen från H&M. Och la på mig lite mer smink. Nu är jag redo att åka till Kina och käka middag.
hittade lite tulpaner och lite choklad.